nu ska vi prata om något helt annat, för det är ju semestertider. Och när det är semestertider, då är vi ganska många som har kamera med oss. Inte minst har vi de mobilkamerorna, man tar en bild, man lägger ut på sociala medier. Men vad ska man tänka på för att undvika alla de här klyschorna? För jag vet ju själv att jag kan vara lite så här klyschig ibland på sociala medier. Det är nästan så här rådrar när jag ser det nu. Hanna Rashid, välkommen hit. Du är digital strateg. Ja. Yeah. Finns det något man bör akta sig för? Eller du förstår den här känslan att man, ja, åh, nu har jag tagit den här, ja, jättesnygga bilden på en solnedgång, jag lägger ut den. Absolut. Been there, done that. Alltså, jag brasklappar för att jag själv älskar sådana bilder. Men jag tror så här, jag har gjort lite research, för jag har faktiskt inte bara utgått från vad jag själv stör mig på. Kan du gissa vilken bild folk stör sig mest på? Eller vilken personlighetstyp? Personlighetstypen kan vara selfie, ja, någonting. Selfie högt där uppe, men ja, retstickan, det är den värsta. Du vet, den som åker utomlands och bara tar en solig bild och bara hör att det regnar hemma i Sverige. Man bara, ja, jag vet, jag har sett det själv. Been there, done that. Exakt. Ja. Så att, ja, mycket av de här klyschorna är att man följer en trend som alla andra gör, eller att man vet att nu kommer Anders åka utomlands, det är klart han kan man lägga upp en bild vid poolen liksom, så att man inte riktigt utmanar det. Ska du kika på lite klyschor? Ja, som gärna. Fram? Ja, yes. Ska vi se här. Här, åh, titta, det här känner jag igen. Exakt. Alltså den här med hjärtan, det är kanske, jag får så här cringe, som kidsen säger. Och det är ju då två personer som kanske har förlovat sig och det är jättehärligt event, men kom igen. Ja. Inte jättehärligt. Och sen den här lutande tornet i Pisa. Lutande tornet i Pisa, ja. Det är också en typisk sån grej som, ja, men det finns ju flera exempel. I Eiffeltornet, i Louvren, och att man tycker det är jättekul att putta på den. Och det är ganska roligt, men jag älskar att se så här fails. Du vet, när folk missar, när man försöker putta på den, man puttar på något helt annat. Det är roligt att se. Ja, just det, man ska stå och peka, ja, på någonting. Exakt, och så pekar du helt fel. Ja, det har jag också gjort. Exakt. Men du, jag kommer ihåg när jag, hon ser på den här bilden här på fötterna. Ja. Jag vet, jag kommer ihåg första gången jag kom på, jag låg på någon strand någonstans och tar en bild på mina fötter och lägger, ja, ut. Jag tyckte själv det här kändes wow, men ja, jag har förstått att det är bland det klyschaste man kan göra. Alltså, det är fint. Jag säger inte att det är fult, men det är ju inte så unikt. Det är, nej, ganska klyschigt och det är så här, jag personligen kan tycka så här, men det är väl härligt att se vatten, men extremt många stör sig på det. Sen kanske många är lite missunnsamma, men det är något helt annat. Men jag skulle säga så här, försök vara lite kreativ, gör något annat. Kan det vara någon så här kul person som poppar upp i bakgrunden liksom? Försöka att göra något som inte någon annan redan gjort. För att det är de här bilderna som bara försvinner i flödet och då får man inga likes. Mm. Ja, vi kollar vidare. Ja. Yeah. Ah. Oh, det här. Alltså det här tror jag är typ min värsta. Inte värsta, eller jo. Så här, typiskt den här midsommarbilden som är deppig och det är regnigt och alla bara, ja, nu är det midsommar igen. Kolla vad det ser ut ute liksom. Bara, ja, jag vet det. Jag har väderappen själv. Det är liksom, finns ju de som också fotar väderappen och måste lägga upp den. Tar en printscreen. Och det är också så här, jag kan gå in och göra det jag med. Så att det här är också väldigt typisk bild. Och det här är exakt vad man förväntar sig att se på midsommar. Förutom tjejer med kransar. Mm, jag tror jag la ut någon bild på någon med paraply. Ja, det gjorde något. Jag känner mig så klyschig. Det är jättejobbigt det här. Ja. Jag är ledsen. Ja. Alltså, det är inte fel, men det är inte så unikt. Det är inte lika kul. Det finns en Insta-story man kan lägga på, ja, i sig. Så, ja, då, för då man ursäktar, ja, efter jag dygn. Tycker Insta-story, det är jäkligt, ja, bra. För då kan du vara lite mer så här snabb och frekvent, ja, och lägga ut vad du vill. Här har vi ju så här flamencon som alla har lagt upp bilder på de senaste 3 åren, tror jag. Därför tycker jag att den här med pizzan är, den är också jäkligt cheesy, men mycket roligare. Alltså de som ligger på varsin del där. Ja, där har vi nästa bild där. Exakt, för det är så här, om du ska vara så här stereotyp, gör det på ett lite roligare sätt i så fall. Alltså var lite mer kreativ. Det är ju, det här är klart att det krävs lite mer arbete att göra en sån här bild. Men det är lite roligare och det sticker ut lite och man har tänkt lite mer än att bara fota sig själv med en flamenco som, ja, alla andra kul har gjort, inklusive mig själv. Ja, det är kul. Man ska ha lite kompisar också. Exakt. Ja, där har vi den där flamingon. Oh. Den har jag tagit. Ja, men den här är superfin. Alltså det här är typiskt som bild jag själv skulle kunna ta och då är det rätt. Nej, men ja, men och roligt var att när jag la ut den här bilden, så kollar jag sen på mitt flöde. Och alla som jag känner i Stockholm, och det är ganska många, har lagt ut ungefär dagen, ja, för att det råkar vara en sån här himmel. Och då känner jag mig inte särskilt unik. Nej, men jag vet. Och grejen är så här, jag vet ju när jag går hem och ser den här solnedgången och bara, alla kommer lägga upp en bild på det här. Och jag själv kan inte hålla mig heller. Nej.
Alltså det är så här, fast min vinkel kommer ju vara bäst. Men vad skulle jag gjort för roligt här? Skulle jag ha gjort ett sånt här? Ja, men... så här också? Nej, du hade bara dubbelförstört din bild. Nej, men jag tror så här, det här är inget fel, det är snyggt. Folk gillar det liksom. Men jag kan, så här, oftast kan man rädda upp en väldigt cheesy bild med en ganska kul copy. Alltså skriva något som är lite mer fyndigt än att bara så här, vacker solnedgång eller Stockholm brinner som alla skriver typ. Alltså när det är så här väldigt varma bilder. Så att jag skulle säga så här, lägg upp en lite rolig copy, alltså typ så här, ja, unik bild, punkt. Eller du vet, så här, någonting som ändå driver lite med fenomenen att alla gör samma sak. Liksom. Ja. Så det tycker jag oftast kan rädda en väldigt klyschig bild. Mm. Jag tycker jag är kul. Mm, ska se vad vi har med. Ja, titta här. Här har vi ju liksom poolbild 2.0. Alltså att man har tänkt ta en cheesy bild, men man gör det lite roligare. För det råkade dyka upp någon i poolen. Exakt. Bara randomly så dök det upp en man här. Så det här tycker jag är lite kul. Och det är lite så här oväntat. Och det är det man vill se. Det är och det som, enkelt. Exakt. Ja. Sjukt enkelt. Det behöver inte vara liksom att du köper 10 pizzabitar heller. Utan snarare att så här kan du bara använda det du har. Men göra det på ett annat sätt än det traditionella. Ja. Ja, det var kul. Mm. Ja, den här har vi sett också. Ja. Vad säger vi om den här bilden? Eller det här är faktiskt, det finns en till bild som är ganska lik. Och då är det en tjej som äter pasta. Jättefin bild i Italien. Här har vi den. Den här, exakt. Och det som är det roliga med det här, att det är en väldigt fin bild. Det är en typisk bild som får ganska mycket likes. Och som är ganska stereotypisk bild när man är i Italien. För det är väldigt fint och man vill visa hur bra man har det. Ja, det är en jättecool bild. Ja, men om man läser på texten så står det att de har beställt in en skål med pasta fast de är gluten- och laktosintoleranta. Nej, jag ser det. Nu ser jag det. Bara för att få till en schysst bild. Och sen står det att de har gett maten till hemlösa. Det vet jag inte om det stämmer. Men det är också så här, hur långt är man beredd att gå för att få till en bra bild? Jag kan säga att jag har ju ibland fotat mina vänners maträtter för att de har varit finare än mina egna. Jag kanske inte har beställt in saker, eller det har jag säkert, men bara för att de ska vara snygga. Men det här är ett typiskt exempel på vår liksom, tid, hur folk beter sig. Om vi går tillbaka till den andra bilden som var ganska lik. Så är den här, den är som sagt, den är väldigt lik, det är Italien pasta, men den känns mycket mer genuin och lite mer autentisk, och det är det vi vill se, mycket ärlighet, att så här, hon sitter och äter, det är så det ser ut när man äter. Den andra bilden är ju väldigt stagead, och det här är mycket mer här och nu, och så här, hon njuter av sin pasta och bryr sig inte så mycket om hur hon ser ut kanske. Två rätt roliga bilder ändå tycker jag, ja, på lite olika sätt. Ja. Yay. Och det här är typ, det här tar fram som typ den sämsta man kan göra liksom. Lägg upp, bara ta så där. Ja, men den här, du är jättesnygg såklart. Du ser ju väldigt bra ut i en fin selfie. Ja, eller hur? Inget fel med en fin selfie. Men hur rolig är den? Den är jättetråkig. Ja, inte helt vilse i skogen. Man bara... Nej. Och hade jag lagt upp den där lite senare hade jag kunnat skriva att vi fick ägna kvällen till att plocka fästningar. Exakt. Exakt, och det är det lite... vi vill se. Ja, precis. Du la upp en annan bild som jag tyckte var väldigt kul, som jag faktiskt skrattade åt. Den här, först när man ser bilden så är det så här, det var inte så roligt. Och sen så driver du med det här skärgårdslivet som alla vill åt nu på sommaren. Du säger ju så här, bara här och liksom... bara här har jag mobiltäckning, kan nå omvärlden och smygjobba lite. Och det där är så här, jag älskar det där. För det är verkligen så här, alla bara pratar om hur bra man har det på landet. Och det är så primitivt, det är så härligt, vi har inte ens rinnande vatten. Man bara, fast efter en dag så får de liksom flesta krupp och vill sitta så där och leta nät. Och det här är en helt autentisk bild, inte ens jag som har tagit den. Jag visste inte att den tog. Jag tycker det bästa är att man ser att den där datormusen, att det har den på knät. Men sådär. Det är liksom så här, nej det går inte, jag gillar inte det här primitiva, jag måste ha mitt wifi. Och det här är så jäkla roligt, och här bjuder du på dig själv genom att lägga upp den. Det är lite oväntat, det är inte en typisk så här, jag står vid hamnen med bland båtarna eller en härlig stugbild. Utan det här är så här verkligheten, och folk älskar det. Du, tack snälla, det var så vansinnigt roligt att ha dig här. Ja, tack, jag var jättekul. Du får stanna kvar. Ja, jag stannar.